Godmorgon internet! Um, en sak idag ska handla om, egentligen om Googles idéer om Ambient Computing och, och var vi är på väg någonstans med det. Men jag skulle vilja sätta det i ett lite grann i ett perspektiv innan jag kickar igång. Och, och då kan vi säga att det handlar om saker som skärmtid och mobilförbud och det handlar om eh, porfilter och information overload och så här Och när jag tittar på de samtidsdiskussionerna så försöker jag ha tre perspektiv. Det ena är naturligtvis att titta där vi står nu, att försöka hitta de korta trenderna, förstå de nuvarande beteendena och så vidare. Det andra är att titta bakåt i tiden och hitta fantastiska saker. Som om du följer mig på Facebook så såg du förmodligen här nu förra veckan när jag postade lite, lite skärmdumpar ifrån Handbok för hemmet från 1903-1904 där någonstans. Där man man pratar om hur viktigt det är att begränsa barnens bokläsande och, och läser man så blir man dum och hur man måste vägledas in i sitt läsande och hur man inte ska läsa alls de första åren och sådär. Och, och sånt kan vi ju bara hitta hur mycket av som helst. och På vilket område egentligen där vi försöker Eh, analysera nutiden och se att här har vi ett aktuellt problem så kan vi nästan alltid backa tillbaka och säga att det problemet har vi haft förr också. Eh, och, och nästan alltid så visar det sig att vänta här nu, det var ju faktiskt inget problem. Men det tredje perspektivet är att försöka titta bortom där vi är idag. Att försöka, utan att förhäva sig, försöka förstå vart är vi på väg någonstans och vad har vi för någonting över kullen eller, eller runt hörnet. Och en av de saker som jag är jätteinspirerad av idag det är ju det faktum att vi just nu börjar prata mer och mer med prylarna. Det finns en idé om att vi ska, att vi ska kommunicera mer med rösten. Och med det så följer någonting som vi kanske har saknat i vår textbaserade kommunikation med, med sökmotorer och i sociala medier och sådär, det är att vi får med en nyans till så att när du viskar till Alexa så viskar hon tillbaka. Och en av de tydligaste drivkrafterna här runt detta nu, det är hur Google jobbar med ambient computing. Alltså att din, din assistent ska hela tiden vara närvarande egentligen. Du ska ge henne tillstånd att, att lyssna på dig hela tiden, att analysera allting du gör hela tiden. Och på det viset kunna vara både artig och, och förutseende och, och omtänksam. Jag brukar prata om thoughtful, jag har gjort det tidigare. Och Det som, det som får mig att dra iväg i den här riktningen nu, det är naturligtvis att Google precis har släppt det man kallar för ambient mode. Och det är alltså när en, en telefon, inte deras egna pixels, det kommer komma någonting annat för dem så småningom, men alla andra i princip Android-telefoner från Sony och Nokia och Xiaomi också. Så jag har ju testat det här nu på min år min, min 10. Det är att när den när den ligger och laddar, alltså när den inte är aktiv så passar den på att använda hemskärmen till olika saker som den då kan anta att du är intresserad av. Det är naturligtvis klockrena saker som nästa sak i kalendern och, och väder, eh, eh, vad heter det, eh, projections. prognoser, väderprognoser framåt, vädret just nu, eh, resande och sådär. Men över tid så blir det här mer och mer eh, komplext eller komplicerat, mer och mer intelligent. Poängen med det här, är att den här ambient mode. Du kan inte ställa in någonting runt den. Det är inte så att du kan hålla på och själv bestämma vilka widgetar som ska visas och flytta runt och sådär. Utan den kommer att välja det åt dig baserat på din kontext. Och, och man pratar mycket om det som att den ska vara proaktiv. Och, och det, ni vet pixel 4, när jag sträcker handen emot telefonen så känner den att handen kommer och kan börja tona ner larmet och så vidare. Um, och Det här är en, en sjukt spännande utveckling tycker jag. För vad den pekar på, det är att, att att, att vi kommer att vara inbäddade i det här på ett sätt som, som förbereder oss för brain-to-computer interface. Det, det pekar på att skärmen som någon slags mätpunkt kommer att bli mindre och mindre intressant. Det är inte längre så att vi kan liksom konstatera att någon sitter och glor ner i telefonen så kan vi räkna ut att de är där. Utan det kan lika gärna vara att de via sitt headset eller via rösten eller bara via sina aktiviteter hela tiden interagerar med maskinen. Vi har ju det här armbandet från Control Lab som, som Facebook köpte nyligen. Och hela vägen fram till brain-to-computer interface. Och, liksom, skärmtid kommer att vara någonting som vi snart inte kan prata om. Lika lite som vi kan prata om porrfilter för att vi är direkt uppkopplade mot maskinerna där ute. Eller vi kan prata om mobilförbud för att när du, när du är så inbäddad i det här systemet så går det liksom inte att lägga bort prylen längre. Utan vi måste jobba som människor på att vara schyssta vara mot varandra, att få ordning på de sociala kontrakten, att, att kunna hantera den här tekniken som är ständigt närvarande på ett sätt som inte bygger på att vi ska lägga in en mobillåda och så. Och Det som kanske är mest centralt och, och nära i tiden här nu, det är när Google uttrycker det som att vi flyttar oss ifrån ett, ett appbaserat sätt att göra saker och ting till ett, ett avsiktsbaserat sätt. Alltså intent based istället för app-based. Och i den, den enkla frasförändringen där, i den enkla perspektivvändningen att, att vi går ifrån att vi ska in i vår skärm, klicka på en applikation, välja rätt funktion i applikationen, göra det vi vill, gå ur den applikationen, gå in i en annan applikation för att göra nästa sak vi vill göra. Så kommer vi att röra oss sömlöst i den här miljön istället. Och, och ur mitt perspektiv så är det fullständigt självklart att det är dit vi är på väg. Och Då handlar det ju om, som jag sa, förstå var vi kommer ifrån, förstå var vi är nu. Men också utifrån en idé om den här riktningen som vi är på väg mot. Utan att ens behöva diskutera vilka tidsperspektiv vi pratar om. Bara se till att du har den idén i bakhuvudet. Så att oavsett vad du gör för någonting idag så ska du, när du fattar dina beslut, använda den tanken och den lite, lite, lite djupare och längre informationen och idén om vart vi är på väg. Till att fatta de, de kloka besluten om du ska hoppa eller krypa, om du ska gå till höger eller om du ska gå till vänster. Det är bara ett kraftfullt sätt att försöka tänka runt det här. Och för min del är det ju grann så att när jag nu har fått den här buggen i huvudet om att vi är på väg mot ambient computing, så letar jag efter de här signalerna överallt och jag processar allting jag ser mot den här idén om att vi kommer att vara inbäddade och omgivna av en, en eh, omsorgsfull teknik. Och jag har varit inne på det tidigare, jag vill ändå försöka koka ner det lite grann här nu och det blir inte speciellt nerkokat för det blir 7 minuter. jag om ursäkt för det. Imorgon kommer det en ny ensak idag som är kristallklar och to the point, så jobbar jag.